1-4. Är det någon som lever? Jag lever. Drift österut, vägen österut. 50 meter. Tack, Edna. Jag är jävligt blockad. Jag är jävligt blockad. Rapport på vilka, alla som lever, rapporterar in. Att lever. Nummerordning. Det betyder 2, 3, 4, 5 och 6. Jag är nöjd längre. Maggskit. Upp fort kan. Thank you for your sacrifice. Gå vänster, vänster. Command you to give up, or we will shoot you down and make it big. There is 4 seconds, I will shoot. 4. Come in. Thank you.
Lågt jag ner. Är det någon som lever i alla fall fjärde eller? Ja, vänt lite då. Det kommer dyka upp om vi lever eller inte tror jag. Halt place around conscious till som marker for respawn.